Idag är det den stora dagen, idag ska jag sätta i min tandställning. Nu tycker jag vi åker till Enköping. That's it. Idag ska jag ta ut min tandställning. Och god morgon. Ja, jag är skittaggad. Jag ska åka in till Enköping nu själv. Jag ska ha tid 8. Så jag ska vara 8-10. Jag vet inte om det blir tidigare, men det beräknar i alla fall typ så här 2 timmar. Så kan jag ta bort. Vi får se hur mycket jag filmar. Eller jag vet inte, man får egentligen inte filma där, så jag vet inte om jag kommer filma någonting. Men vi får hoppas på det bästa. Men idag ska ni få hänga med mig på den här vackra dagen. Det är valborg. Och det är fan kallt ute. Alltså det var till typ höst igen. Men häng med på den här vloggen för jag är skittaggad. Ja, jag åker nu. Ja. Hej då då. Puss puss. Du tar fan spolarväska. Och lite handsprit. Jag är nervös av att det inte kommer se bra ut. Det är det jag är nervös för. Och sen är jag så nervös för jag fattar inte, för det är så himla overkligt. Oh my god. Så jag inte behöver läspa mer. Nej, men jag är så taggad. Jag är så taggad. Men är det där? Åh, jävlar. Men hörni, ska vi bege oss eller? Alltså kolla, jag är så ute i god tid. Jag skulle åka 20 över. Klockan är 19 över. Det här är första gången jag kör motor själv. Motorväg själv. Det är dags att börja tänka om. För tiden är ute kanske snart. För att få gå före kan du trä på denna fredag. Nu är jag framme i Enköping. Alltså kolla. Alltså mitt hår först och främst, det ser ju helt cray-cray-cray-cray. Eller jag har tid om 14 minuter, men jag ska fixa den här Easy Park. Som mamma visar. Så jag ger mig en app. Det är den här appen. Ska vi se, skriv in snurra tid. Okej, då ska man liksom snurra här. Jag ska vara här, jag sätter den på 10:30. Då ser man liksom så här, så. Startar parkering. Jag kan ju vänta lite där. Ja, jag gör det. Det här var så himla sjukt. Oj, jag måste ta före efterbilder. Alltså kan ni bara se, ta en titt eller? Alltså jag ser helt med mitt hår. De blir ju bara, vaknar du nyss eller? Alltså kan man se vitare ut eller? Det är det här ljuset. Alltså usch. Ska jag stå så här? Men det är den där bilen som är dålig. Jag står ju liksom i en bilruta, det gör inte den där vita. Parkeringen har startat. Ja, nu är dagen jag väntat på. Äntligen här! Men vi går in nu. Oh god. Jag är så rädd. Alltså jag är så rädd. Titta. Alltså hörni, kan ni fatta att det där är ute nu? Oh my god! Nej men alltså...
Alltså jag höll på att gråta där inne. Alltså det här är så sjukt. Nu ska ringa mamma. Hello. Hej. Ah! Känns det lite konstigt? Ja. Känns det som det tog vad fina kläder du har. Alltså kan du fatta? Ah! Men du, kör försiktigt in och titta på vägen in till spegeln. Ja, hej då. Jag måste ringa Mendela. Hur känns det? Jättesjukt! Alltså har det här hänt? Alltså det är så jävla sjukt! Allt är bara så jävla sjukt, du kommer börja gråta! Det är så fint! Hörrni, ska vi be oss hem lite? Men! Alltså är det här ett skämt? Nej! Ah, fan vad vi ska lyssna på Carola Häggkvist! Alltså jag har ju Oral-B-smile. Hejdå! Nej, nu blir vi lyssna på Carola Häggkvist. Det här vi drömde, drömde. Det är dags att börja tänka om. För tiden rinner ut, den kanske snart har fått. Så det är guppigt, jag kör inte här dåligt. Jag blir aldrig nu med dig. Alla flingor i min skål, det är bara gulla. Det här är så fucking sjukt. Alltså, tjena, vad vill du? Jag ligger ut överallt nu. Nu är jag hemma hos Linnea. Ska vi se vad hon säger. Kolla här. Visst är det sjukt? Det är det finaste jag sett i hela mitt liv. Ja, det är så sjukt. Ah, vänta. Nu är det så här rutiner på. Eller vet jag. Bättre skena. Du blev typ 20 gånger snig. Jag kommer gråta. Ja, alltså jag grät ju när jag gick in i bilen sen jag bara. Det, vet du hur snyggt det där är? Är det snyggt? Oh my god! Jag är i chocktillstånd. Alltså, oral beesma. Titta hit, le. Alltså Linus, det där är fan det snyggaste tänder jag har sett. Jag försökte ringa dig när jag kom precis ut från Enköping, då svarade du inte. Jag vaknade av vibrationerna och du ringer nu. Du ser ut som en annan människa. Det är det sjukaste jag sett hemma. Var ska du nu? Donke. Nu ska jag käka mat för första gången i Fantastan. Känner du mycket den här jackan luktar? Mm. Så nu ska jag hämta upp Leo Larsson. Nu får du öppna munnen. Det är så sjukt snyggt. Visst är det coolt? Ja, alltså jag blir avis. Jag ska inte avis. Skena kan vi skaffa. Jag ska bara åka förbi handen och se mig i den. Kom snart. Hon kommer inte tro att det är diskmaskin eller någonting. Hej.
Jag skulle bara komma hit och bara visa, så ska jag gå igen. Jag trodde det var tvättmaskin, jag bara, åh, så jag samlade den och så bara, okej. Men det var inte den. Jag fick lite stress. Hej då. McDonald's. Nu ska jag alltså äta min första mat. Han är ju så lång. Without braces. Han ska ju då vänta. Very fun. Spela den igen. Vad ska du ha? Det ser som ett stöd. Jag ska ha... Jag vill ha en cheeseburger. Det är ju din premiär. Mm, det är premiär. Det här är väl smart. Linne väljer mat i... Ja, Linne. Nej, men det är att alltså, det satans helvete då. Ja. Och det känns så konstigt. Har du gjort något med himlen eller? 18. Det blir mycket senare. Ja, hej. Vad sa du? Jag har... Okej, det är sant. Nu har maten kommit. Nu ska vi köra first try. Jag ser inte. Nej. Oh my god, sjukt. Jag går ner och köper en sås. Ta med bostad. Jag nice. Alltså det känns som att jag vill hålla på med min tunga och ta bort grejerna från den serien. Va? Är det skit? Folk runt omkring mig tycker att jag vill se det här. Välkommen till min lokal. Okej, nu ska vi testa chicken nugget. Det var fan svårt att suga. Men nej. Ja, det var fan svårt. Tur att ni inte gör sånt på fritiden. Det är väl du var tredje vecka. Nej. Mm. Jag ska testa och Dorian hör det. Fan, vi är skitsa. Jag kommer lika långt som de som kommer. Det är också det. Alla har det. All mat är skitäcklig när ni är mätta. Ja. Åh, du stoppar nästan in den. Vänta här, får jag göra så här? Inte innan så. Aj! Åh! Linnea tappar sitt kort. Där ligger en burgare. Hon la sitt kort på den här, men alltså är det dum i huvudet eller? Senare. Men du får ju fan gräva med handen eller? Ja, det är ju din jävla. Åh! Oh. Där ligger det, där ligger det. Oh my god! Hur fan kan du slägga ditt kort i soptunnan? Ja, fy fan, tänk om jag hade åkt. Ska du tvätta det nu? Ja. Där är inte öppet. Alla! Sådär brudar. Bye bye. Le bara. Jag ska le på. Puss puss. Jag har nu kommit hem, jag har tagit ut min bettskena. Vill ni se min bettskena by the way? Så här ser den ut. Så, titta. Alltså, jag är då fortfarande i jättestor chock. Fortfarande. Men jag måste ju testa att ha tandpeter. Jag måste göra det. Alltså ni skulle bara veta när jag satte in tråden här bak. Bakom mina nedre framtänder. Alltså det gjorde så ont. Så jag visste inte vart det skulle ta vägen. Ja men det gjorde så ont. Nej usch. Nej det var faktiskt inkul. Och så står de typ såhär, jag vet inte om jag fick fast allt. Jag bara, du ska få fast allt. Då ställer jag frågan, vad tycker ni? Jag ska sätta i den här bettskinnan igen. Det är fan jobbigt för jag typ bildar alltid slem. Alltså det gör fan ont att ha den här bettskenan. Det trodde jag inte. Ja, jag kan ju berätta lite för jag har ju inte förklarat så jättemycket kring det här då. Men jag har tråd bakom mina framtänder här nedre. Här. Och sen har jag bettskena. Och sen fick jag en liten tråd längst bak.
För att vi väntade egentligen på en tant som skulle komma upp. Men den kom aldrig upp. Och då var det dags att ta ut den. Eftersom att jag drog ut min visdomstand där. Så den liksom skulle komma upp. But they didn't. Och så gick det ett år och sen så kom den inte upp. Så nu fick jag ta ut min tandställning. Alltså jag slet ut som en kanin. Jag lägger in för- och efterbilder. De kommer här. Det jag har tagit med mina egna kameror. Jag trodde jag skulle få en modell av mina tänder innan och för och efter. Men det fick jag inte. Ja, här kommer de. Titta och fan njut. För det blir ett stort jävla bildspel. Men jag ska lägga in från alla månader. Det är fan kul. Okej, 1, 2, 3. Kör! Alltså, ni får förstå att jag ler lite. Jag har tagit ut bettskenan. Den gör fan ont. Den spänner på bra den. Hur fan ska jag kunna ta med den? Läskigt. Det känns så konstigt också att bita ihop. För jag har haft de här, vet du det? Jag vet inte om de heter bite plugs. Men ja, jag hade blåa grejer uppe i munnen. I gommen. Och då liksom vart så att jag inte kunde bita ihop helt. Nu kan du. Alltså kul. Jag måste testa borsta tänderna innan. Jag är så taggad. Okej, kör vi. Oh my god. Fan vad nice, jag är skitnöjd. Såklart är det.